Hej och varmt välkomna till SPF Seniorerna. Jag heter Peter Sigström och är generalsekreterare för SPF Seniorerna. Vi är en av Sveriges största ideella föreningar inriktade på att ta hand om seniorer i samhället, både genom aktiviteter i våra 750 föreningar över hela landet, men också vara en opolitisk röst i samhällsdebatten. Och en av de frågorna som engagerar våra medlemmar mest är pensioner. Och vi har genom åren granskat det otaliga gånger och haft många och långa diskussioner både med nuvarande regeringen och med tidigare regeringar. Och idag så släpper vi en ny rapport som heter Ett fristående pensionssystem på lösa grunder. Och det här är ju därför att i år så är det ungefär 30 år sedan som vi lanserade det nya pensionssystemet och fattade de första besluten om att införa det. Och frågan är, har det blivit som vi har tänkt oss? Och för att reda ut den saken så har vi bjudit in äldre- och socialförsäkringsminister Anna Tenje, tidigare statsrådet Anders Ygeman som nu är talesman i socialpolitiska frågor för Socialdemokraterna. Och Sian Wennberg från Saco som är expert på pensioner och Håkan Svärdman från Folksam som också är expert på pensioner. Men absolut först så vill jag lämna ordet till SPF Seniorernas förbundsordförande Eva Eriksson som kommer att presentera den nya rapporten. Så välkommen fram, Eva. Tack för det. Jag tänker att det är 30 år sedan man fick det där på sitt bord på riksdagsrummet ännu lägre. Och det har naturligtvis varit en lång debatt om detta. Och det har tagits ett antal beslut för att lappa och laga i den här problematiken som man nu har mött för pensionssystem. Vi har fått ett nytt inkomstpensionstillägg och vi har fått en kraftig höjd garantipension. Skattelättningar som motiveras av politiken som ett sätt att justera dagens pensioner. Vi vill med den här rapporten ge en bredare och en helhetssyn på effekterna av de här åtgärderna som han har vidtagit. Och vad innebär det för pensionssystemet? Och hur kommer det att påverka de här åtgärderna som de har varit inriktade på? Kommer det att påverka pensionerna på något sätt? Och kommer det också på något sätt påverka de principer som pensionssystemet bygger på? Alltså de principer som togs när pensionen infördes, men också som pensionsgruppen 2024 slog fast att pensionssystemet ska bygga på arbete, livsinkomstprincipen alltså, och inkomstgrundande pension som finansieras inom ålderspensionstillägg, och vi har fått en kraftig höjd garantipension. Skattelättningar som motiveras av politiken som ett sätt att justera dagens pensioner. Vi vill med den här rapporten ge en bredare och en helhetssyn på effekterna av de här åtgärderna som han har vidtagit. Och vad innebär det för pensionssystemet? Och hur kommer det att påverka de här åtgärderna som de har varit inriktade på? Kommer det att påverka pensionerna på något sätt? Och kommer det också på något sätt påverka de principer som pensionssystemet bygger på? Alltså de principer som togs när pensionen infördes, men också som pensionsgruppen 2024 slog fast att pensionssystemet ska bygga på arbete, livsinkomstprincipen alltså, och inkomstgrundande pension som finansieras inom ålderspensionssystemet och är autonom från statsbudgeten. Detta beslutet tog man då i 2024. Och jag vill understryka det därför att det har varit lite oklart beroende på tidpunkt och text vilka principer som gäller för pensionssystemet, men det har varit vår utgångspunkt i rapporten. Idag så är det inte enbart inbetalda avgifter och arbetslivsinsatser som bestämmer pensionen för många pensionärer. Livsinkomstprincipen och principen om att systemet ska bygga på arbete lever inte längre upp till merparten av pensionärerna. Och vi konstaterar i vår rapport och vår genomgång att omkring
7 av 10 pensionärer har statliga bidrag utbetalda och dessutom lönar det sig inte att arbeta för sin pension. 3 av 4 av dagens och framtidens pensionärer. Och livsinkomstprincipen och principen som nu ska bygga på arbete, lever man upp till den idag? Det är vår fråga. Nej, menar vi. I den här rapporten så framgår det också att några vanliga pensionsnivåer studeras och att förekomsten av statliga bidrag som andel av den totala pensionen efter skatt har ökat markant från 2008 till 2004. Och här kan ni då se en statistik om detta. Och om man fortsätter på det här sättet så är jag orolig för att den där orangea kurvan, om man fortsätter att lappa och laga, så kommer den stiga i höjden. För en medianpensionär idag så utgör statlig finansiering nära var 24%, ungefär 24%. Det är alltså vår fjärde utbetald pensionskrona och det är klart att det är alarmerande att det är på det sättet. Tillkomsten av inkomstpensionstillägget och en höjd garantipension tillsammans kostar det cirka 20 miljarder kronor per år netto. Utgifterna för de förhöjda grundavdraget, skattelättnader på pensionsinkomsterna, ligger ungefär på 36 miljarder. Och sammantaget så är den årliga utgifterna för statsfinanserna på cirka 55 miljarder kronor. Och utifrån vårt perspektiv att se på pensionssystemet så var inte det så att säga meningen. Utan pensionssystemet skulle ju vara autonomt vid sidan om och skulle vara ett system som man jobbade ihop till. Och på det sättet så fanns det andra delar som man borde ha gjort, pekar vi på. Man borde ha höjt avgiften till systemet och när vi har tittat på kostnaden för avgiftshöjningen till 18,5 så kommer vi fram till en siffra på 25 miljarder och det skulle alltså ha varit ett bättre sätt att gå tillväga. Då hade man också garanterat den autonoma situationen för vårt pensionssystem som vi då tycker har varit bättre. Det hade också gett oss trygghet och tillit och ett statsfinansiellt tryggt system långsiktigt. Så det är det vi vill visa med den här rapporten och genomgångar och vi vill peka på hur viktigt det är att ha en helhetssyn på pensionssystemet. När det också är så att medellivslängden ökar så måste man också fundera över inte bara höja avgiften utan också fundera över hur ska arbetsmarknaden se ut fram igenom för alla seniorer som faktiskt vill arbeta vidare. För det är klart att principerna höjd avgift och att arbeta längre är viktiga delar i det framtida pensionssystemet. Vi vill ha en översyn av systemet och det är ju ingen hemlighet sedan tidigare. Vi vill att man ska upphöra med att lappa och laga och att man ska renovera och utveckla systemet. Tack! Tack snälla Eva! Då tänker jag be socialförsäkringsministern att hänga och riksdagsledamot Anders Ygeman komma upp. Och så att, ja, ni har ju fått rapporten innan dagen och haft chansen att läsa den. Jag förstår att ni har ägnat hela kvällar och nätter att läsa den framlänges och baklänges. Så spenderar jag ofta mina dagar. Ja, jag förstår det. Så jag tänkte, vad är era synpunkter nu när ni har hört Eva och läst rapporten? Men man kan väl konstatera att det finns flera saker som jag håller med om i rapporten. Flera delar som är viktiga, inte minst de grundläggande principerna. Den uppgörelse som gjordes för 30 år sedan vidare, då, inte minst då på livsinkomstprincipen och respektavståndet, som är två väldigt viktiga principer som ändå har naggats i kanten. Att det skulle vara ett autonomt system som var helt fristående från budgeten var också
också en annan viktig princip, och det är klart att det kan vi bara konstatera att här har det skett förändringar allt eftersom i lappandet och lagandet, olika politiska uppgörelser av en eller andra orsaken har föranlett att detta ändå har hamnat i en situation där vi allt mer vilar liksom på budgeten. Och det är klart att när över 50% av alla pensionärer på ett eller annat sätt är beroende av garantipensionen eller grundskyddet som sådant, då måste vi ändå konstatera att då har vi hamnat lite snett. Jag skulle däremot inte kanske vilja säga att det är stor revolution som behöver göras, att saker och ting behöver göras om på nytt. Det här argumentet att nu har det gått 30 år, nu är det dags att vi kastar ut barnet med badvattnet, det tycker jag är ganska förlegat. Jag menar, det är som att resonera att det är rätt då, att när man kommer upp lite i ålder så borde man inte jobba längre. Och det är precis tvärtom. Så jag menar att fler arbetar och att fler arbetar längre, att vi motverkar ålderismen är ju onekligen en väldigt viktig poäng på arbetsmarknaden, och därmed se till de goda delarna av pensionssystemet och att vi såklart tar dem vidare och att ständigt fortsätta att utveckla för att skapa ett hållbart system som är bra både för dagens pensionärer men framför morgondagens pensionärer. Men det som jag ser som mest problematiskt är ju det faktum att respektavståndet har minskat så pass mycket över tid. De stora uppskrivningarna nu i och med inflationen har bidragit med att garantipensionen har skrivits upp, medan då inkomstpensionen inte har hängt med i samma utsträckning. Nu kunde vi komma med glädjande besked igår att inkomstpensionen då skrivs upp med 4%. Det är den högsta höjningen på 9 år, och det blir ju ändå ett bra tillskott till inkomstpensionen, och det gör ju också då att respektavståndet ökar något lite igen. Så de här delarna är viktigt att jobba med. Livsinkomstprincipen, att det är arbetslinjen som bygger pensionssystemet och skapar hållbarheten i pensionssystemet, att det ska löna sig att arbeta mer än att inte arbeta i det vardagliga arbetslivet, men framförallt också att det ska löna sig att ha arbetat. Det är ju grunden och legitimiteten för hela systemet som sådant. Så det behöver vi jobba väldigt mycket med. För jag går vidare? Ja, men då fortsätter jag. Så jag tycker ändå diskussionen också kring 60% och kompensationsgraden, det finns en, den delen är viktig, och framförallt så handlar det väldigt mycket om, när vi tittar på pensionssystemet, mycket av generationssvek som fortfarande ligger kvar. Det är också då viktigt att framledes också bejaka så att man inte lägger till fler generationssvek i diskussionen och debatten på riktiga eller kanske ibland antagna grunder. Men när vi diskuterar den här kompensationsgraden så är det ju viktigt att komma ihåg att dåtiden, när vi då beräknade de här delarna, hur mycket som skulle kompenseras, då tog man inte i beaktande medellivslängden. Utan när vi nu då lever längre och när vi lägger fler friska år, tack och lov, till våra liv, ja, men då är det så viktigt att vi också jobbar längre. Nu har vi flyttat upp riktåldern, vi ser en viss förskjutning här och att det ser bättre ut. Men det är onekligen så viktigt att jobba med att fler äldre ska kunna jobba lite längre och jobba lite mer. För det är ju det som bygger både systemet och din egen ekonomi stark. Och vad vi gör nu, det är att vi dels sänker skatten på pensionen, eller sänker skatten för de som är över 65 och jobbar lite längre, vilket då ger ekonomiska incitament. Vi ger möjlighet att pausa tjänstepensionen så att man kan gå ut och in i arbetslivet. Och det gör ju att den egna ekonomin stärks. Det gör ju också att den egna pensionen stärks, så man då väntar lite på att ta ut den. Men framförallt så är det ju en enorm samhällsekonomisk vinst. Men framförallt skulle jag ändå lyfta fram att företagen och i stort sett alla branscher idag som skriker efter kompetent personal, de får ju behålla den erfarna kompetensen på arbetsplatsen några år längre till. Så det brukar ju lyftas som att det är ju ett
strålande exempel på win-win-win. Där både samhället, företagen, arbetsgivarna då, och den enskilda individen vinner i alla dess delar. Så att möjliggöra en mer flexibel arbetsmarknad, se till att arbetsplatserna blir öppna för att bejaka mångfalden. Att fler, och inte minst då det offentliga, går före med goda exempel. Se till att ens medarbetare som är då något mer seniora kan få möjlighet att jobba kvar under lite olika förutsättningar. Men också att man då går i bräschen på att också anställa personer senare i livet som kanske då har valt en ny bransch eller liknande. Det blir ett otroligt viktigt incitament för att bygga det här pensionssystemet starkt. Tack snälla Anna. Anders, Socialdemokraterna, ni hade socialförsäkringsministerposten under 8 år innan Anna. Vad säger ni? Nej, men jag tycker, om jag ska börja med det, så tycker jag det är en bra rapport. Jag tycker att den pekar på några av de problem vi har med pensionssystemet. Jag tycker kanske ibland att beskrivningen är lite dramatisk, men vi kan återkomma till det. Men grunden är ju att det lönar sig för lite att ha jobbat ett helt yrkesliv. Man får helt enkelt för lite inkomstpension om man gör det. Och för att kompensera det när man inte har kommit fram i pensionsarbetsgruppen för att förändra det, då har man ju gjort diverse olika system som ni pekar på i rapporten. Och vill man komma till rätta med det här problemet, då är naturligtvis det enklaste sättet att höja avgifterna till pensionssystemet och införa en gas i pensionssystemet, vilket båda då är förslag som vi utreder i pensionsarbetsgruppen. Gör man det så kommer man automatiskt öka respektavståndet, och då kommer automatiskt att kunna avveckla en del av det här lappande och lagandet. Så det tror jag är grunden. Jag tror också man måste diskutera, om man ska prata om pensionssystemet och utfall och har jobbat ett helt liv, att utfallet av tjänstepensionsdelen är ganska orättvist. Framförallt så missgynnar den kvinnor i privat tjänstesektor numera. Historiskt har den ju missgynnat även kvinnor i offentlig sektor, men de har ju förändrat om sitt avtal, så att det nu ger rätt bra utfall. Det måste vi fundera på, speciellt om nivåerna fortsätter vara så här låga i inkomstpensionssystemet, vad man kan göra för att öka rättvisan mellan kön. Det är naturligtvis bra om folk kan jobba längre, och det är jättebra att folk kan leva längre. Men vi vill ju inte att en förutsättning för att få en bra pension är att man ska behöva jobba extra när man är 70 eller 75 år gammal. Men vi vill ju att jobbar man och sliter med ett helt arbetsliv, då ska man också kunna veta att man får en rimlig pension den dag man slutar i arbetslivet. Vi håller med om alla åtgärder för att gynna att fler har möjlighet att få göra det. Men jag tror att det ändå är bra. Det är naturligtvis också bra att vi kan räkna upp inkomstpensionen med 4% nu, men det gör ju inte att kollektivet blir enormt mycket bättre förutsättningar, som vi har haft en så stark inflation och så många kostnader har greps ut under den här tiden. Men det är ändå såklart bra och glädjande. Men kan vi, en fråga till er båda två, kan vi prata om ett fristående pensionssystem idag? När både förra regeringen och nuvarande regeringen har vidtagit åtgärder som gör att vi får så stor del pensionärer som får bidrag och stöd från annat håll än från inkomstpensionssystemet. Nej, men jag tror att vi kan prata om ett delvis fristående system, och det är fortfarande så att det är ganska unikt i de delarna vi ändå ser det som nu. Vi har ju fortfarande länder som kommer hit för att just studera vårt pensionssystem, och jag var nyligen både i Japan och Sydkorea. Jag pratade med mina kollegor, inte minst under det svenska ordförandeskapet, kring pensionerna och den diskussion man hade i Frankrike då. De är ju djupt avundsjuka på det system vi har, med alla dess felbrister ändå, och saker och ting som behöver kanske åtgärdas. Men får jag ändå bara kort nämna vad jag kanske då ändå vänder mig emot i rapporten. Sättet att liksom beräkna in sänkt skatt som någon form av bidrag till pensionärerna. Där måste jag ändå säga att vi kanske ändå har en hel del för övrigt att önska. Jag kan tycka att sänkt skatt på pension är ju alltså inte en del. Det är alltså inte ett sätt att höja pensionen. Det är ett sätt att stärka pensionärernas hushåll, och ska definitivt inte heller ses som ett bidrag ifrån staten, utan sänkt skatt är sänkt skatt, och det är att stärka hushållets ekonomi.
Sänkt skatt på arbete och jobbskatteavdraget är alltså inte höjd lön, utan det är sänkt skatt för att stärka köpkraften och hushållets ekonomi och att man ska få mer pengar att röra sig med. Så den delen i beräkningen kring då de 56 miljarderna var väl kanske blir något skev när vi räknar ut liksom kostnaden. För jag tänker ändå att SPF inte förespråkar av att införa pensionärsskatten och höja skatten på pensioner och göra det någon slags växling för att sedan då liksom höja pensionerna, tänker jag. Eller är det ett förslag från SPF, så är det nog ganska banbrytande ändå. Utan sänkt skatt är sänkt skatt. Men mitt svar på din fråga skulle vara huvudsakligen ja, att det huvudsakligen fortfarande är ett självständigt system. Men gör man de sakerna som både SPF och vi vill göra, så kommer det att öka självständigheten. Sen kommer man nog inte undan att pensionärer också är medborgare, och att vad heter, oavsett färg på regeringen så kommer man att vita saker som både kan försämra och förbättra för pensionärer. I det här rummet så vet vi alla att ni sitter ju i samma pensionsgrupp, samma arbetsgrupp och jobbar, så att det gjorde ju en stor konsensus kan jag tänka mig mellan er. Därför så har vi bjudit in Åsian Wennström från Soko och Håkan Svärdman från Folksam för att vara med och kommentera också. Så vi får upp två pensionsexperter här. Varsågoda, vad säger ni om rapporten och vad säger ni framförallt om statsrådet och riksdagsledamotens anförande? Ska vi låta Åsian börja? Alltså jag tycker att det var en väldigt intressant rapport. Jag tycker ju att den sätter fingret på en hel del liksom betydande brister i pensionssystemet som vi ser det idag. Sen håller jag med om att den kanske överdramatiserar vissa delar, framförallt just kring skatterna, som jag inte delar. Men det är viktigt att konstatera att någonstans så gör vi ingenting, gör inte politiken någonting, så tickar klockan för pensionssystemet. Vi behöver höja avgifterna i det allmänna pensionssystemet. Vi behöver se till att livsinkomstprincipen funkar som den ska, att arbete lönar sig. Det är liksom själva grunden som pensionssystemet vilar på. Sen håller jag inte med om att det inte skulle vara fristående. Alltså, det är ju mer en teknisk fråga egentligen då, men inkomstpensionssystemet är ju robust som det är byggt. Det är bara det att avgifterna är för låga, så att de skyddsmekanismer som också finns så här, inom ramen för pensionssystemet som helhet, ja, men allt fler omfattas av dem, vilket gör att allt färre får inkomstrelaterad pension, vilket ju är synd och försvagar livsinkomstprincipen. Så att där behöver man liksom in och göra saker. Och det är klart att parterna, jag själv förhandlar pension på kommunal sektor och statlig sektor, och parterna har ju tagit ett stort ansvar för pensionen och gör det allt jämnt. Och det är ju viktigt förstås, men man måste ju också förstå att parterna kan ju inte göra statens jobb. Och när parterna försöker göra det, eller om parterna frestas att göra det, så är det inte alla gånger som det är helt optimalt. När parter går in och höjer pensionsintjänandet i tjänstepensionen för stora grupper arbetstagare med lägre inkomster, så är ju risken att det äter löneutrymme, vilket i sin tur kan leda till ett lägre intjänande i den allmänna pensionen. Så att gör parterna saker på egen hand, så finns risken så att säga att det nyper oss lite bakifrån i en annan ände, vilket är väldigt synd. Så att grunden i pensionspyramiden måste byggas av politiken. Och där tror jag vi liksom, där kan jag tala för alla parter på svensk arbetsmarknad, att det är oerhört viktigt att om man nu går in och gör saker från politikens håll, att man gör det tillsammans, att man jobbar långsiktigt. Pension, det spelar, det vi gör idag, beslutar idag, det
det spelar roll om 70 år. Alltså politik som är en mandatperiod i taget, det ska man liksom lägga ner med. Utan det här är typ exempel på ett politikområde där man behöver göra saker hand i hand över blockgränser så brett man bara kan för att skapa den stabilitet som gör att vi arbetstagare, arbetsgivare, enskilda individer kan fatta pensionsbeslut och liksom vet hur kartan ser ut. Okej, parterna kan gå in och komplettera, men det allmänna är grunden. Alltså, Okej, bollar över till mig. Jag måste ju säga det att mycket av rapporten är ju det som vi från Folksam har ju så att säga speglat de senaste åren. Och främsta förtjänsten med det här det är ju att det visar på att vara principlös är dyrt, mycket dyrt. Det hade varit mycket så att säga mer effektivt, det är kostnadseffektivt och att pensionsgruppen hade följt principerna. För jag hade ju förmånen att kunna komma upp till departementet här i vintras och skulle träffa din tidigare statssekreterare, men hon hade ju blivit utsedd till generaldirektör för myndigheten bredvid här precis samma dag. Men då hade vi förmånen att kunna presentera hur man skulle kunna finansiera en höjning av pensionsrätten och pensionsavgifterna. Och en sådan höjning skulle ju faktiskt ge staten ett tillskott på 8 miljarder. Och det visar ju på att följer man principerna för pensionssystemet så hade det varit en lönsam affär. Men nu har man valt en principlösa linje, vilket har resulterat i de här kostnaderna. Och jag kan tycka att det finns skäl att lyfta in den här skatterabatten i beräkningen. För det har ju varit ett sätt för regeringen, det framgår ju tydligt av budgeten, att det här, man vill inte höja pensionerna men man är beredd att, så att säga, sänka skatten för att öka respektavståndet. Men man kan fråga sig hur länge kan man driva den här politiken och invänta de nödvändiga förändringarna. Jag förstår inte att det ska ta så lång tid, för vi har ju under många år pekat på svagheterna i pensionssystemet, och istället för att ägna sig åt det här självskadebeteendet som pensionsgruppen har gjort, då hade man ju kunnat, så att säga, riva av plåstret redan från början, sätta igång att arbeta med det som de flesta av oss redan insett att vi behöver, så att säga, samstämmigt har sagt då. Även ni medger ju det, alltså att vi måste ha en högre pensionsrätt, vi måste ha en gas inmonterad i systemet. Men det man också, jag tycker allt för ofta man glömmer, det är ju att vi måste ha modernisering av garantipensionen. För gör man bara de här två enskilda delarna, det vill säga höjer pensionsrätten och monterar en gas, då blir konsekvensen att det är bara det är de högre lönelägena som får en rejäl höjning av sin pension på 7%, medan de som har låga och medelhöga inkomster, de kommer hamna på ungefär en 3% höjning, beroende på att det de tjänar in extra inkomstpension kommer kvittas bort i garantipensionen. Så vi måste få även garantipensionskonstruktionen att uppmuntra till prestation, för hela systemet baseras ju på att det här ska vara en prestation. Och det som är särskilt allvarligt nu, det är ju folk som visar här innan sommaren att pensionsnivåerna fortsätter att sjunka. Alltså, när jag första gången gick in och tittade på det här så låg vi på 61% i allmän pension när de första årskullarna gick ut. De hade ju, kan man väl säga, också någon form av ATP-fallskärm, det gänget, i och med att det var en mix av det gamla och det nya. Och nu är vi alltså nere i 44%. Och jag roade mig med att gå in och titta vad pensionsnivån var innan ATP-reformen. Det visade sig att en lantarbetare 1956 fick en folkpension som motsvarade 44% av dess tidigare inkomst. Vi är alltså nere i ett system idag på samma nivå som innan ATP-reformen. Och tanken med det här pensionssystemet som vi har idag, det var att det skulle leverera minst lika bra pensioner som det gamla systemet. Och där har vi tyvärr bara konstaterat att vi har misslyckats. Skillnaden var att lantarbetarna hade 0% tjänstepension. Pensionsutfallet blir lite bättre i nuvarande systemet. Ja, nu var det 44% i allmän pension. Ja. Men jag ska alldeles strax släppa in Eva och kommentera det här. Men jag måste fråga. Jag träffade för en tid sedan en av de här reklambakarna som skapade pensionspyramiden. Med den breda inkomstpensionen i botten, tjänstepensionen och så lilla. Tycker ni att pyramiden håller än idag som för pensions? Myndigheten. Vi kan säga det, Håkan pekar på myndigheten här vägg i vägg. Det är pensionsmyndigheten som sitter vägg i vägg med SPF Seniorernas förbundskansli. Jag brukar skämta om att det är för att vi ska kunna följa dem riktigt nära. Och. Men pensionspyramiden som de använder, håller den?
som bild. Ja, men alltså, delarna, det stämmer ju. Ja, delarna finns där, men... Delarna av kan väl ändå diskuteras, kanske att vissa delar är lite större nu. Ja. Absolut, det kan man väl ändå konstatera. Men jag menar, som pedagogiskt verktyg tycker jag att den är alldeles utomordentligt smart och bra. Ja. Mm. Jag har fått lite spetsigare form. Mm. Fått lite spetsigare. Det är inte dags att göra som Jan Karlsson och Ylva. Nej, det handlar om att bredda basen. Ja. Precis som SPFB. Jag tycker ju mer att det är en cylinder, ja, i dagsläget. Ja. Alltså, vi har en alldeles så här grundplatta med allmän pensionen. Sen har ju den här tjänstpensionsdelen blivit väsentligt mycket större under den här tiden, som har både kompenserat det fallet som har skett i det allmänna systemet. Och sen har vi en liten, men allt mindre del privat pension. Så att det, cylindern skulle vara bättre än illustrationen. Lite päron kanske, med den lilla toppen på päronet. Ja, möjligtvis pinnen som sitter kvar. Ja, precis. Ja. Vad säger Eva Erik? Ja, förlåt, ja. Sen. Förlåt. Jo, jag delar bilden av att det är en cylinder, men någonstans har ju toppen snudd på fallit bort. Alltså, ja. Idag finns det ju inget verktyg för de allra flesta breda grupperna av pensionssparande att spara individuellt, ta ett eget initiativ till privat pensionssparande. Den möjligheten är ju borta som ett verktyg. Tack snälla. Men för istället ISK-sparande, ja, i alla fall. Och det är väl i alla fall en form av sparande som man skulle kunna nyttja dessutom. Man låser inte dem, men det är i alla fall upp till varje familj, varje individ att ändå öka möjligheten till sparande och ta bort skatten för det. Så det tror jag är väldigt bra. Ja. Staten kan inte garanteras att individerna kommer att använda för pension. De kan ju sätta sprätt på pengarna innan. Absolut. Så har ni blivit av med den skatterabatten som ni gav. Så att det är att spara utifrån statsfinansiellt aspekt väldigt märkligt. Ja. Vi ska släppa in Eva Eriksson. Nu får ni knö ihop er lite här, så får vi fram Eva här också. Titta på mig, så mycket behöver ni inte. Jag kan kliva ur bild. Jag behöver inte vara med. Vad säger du, Eva, när du lyssnar? Ja, alltså det är ju inte så stor skillnad på vad vi egentligen tycker. Alla vill ju så att säga, har ju en ambition ändå att försöka göra ett stabilt, långsiktigt system som är statsfinansiellt hållbart. Och jag tycker inte alls att det är så dramatiskt, den här rapporten, eftersom den pekar ju bara på de felaktigheter och de symptom som vi ser och som våra medlemmar ständigt signalerar om, och den seniora gruppen i Sverige signalerar om. Det är ändå 2,3 miljoner medborgare som uppbär pension, och det är klart att det är ett oerhört viktigt system som vi hanterar förhoppningsvis gemensamt. Och jag vill säga att det är ju en typ av sparande. Jag har ju avstått mitt löneutrymme under många år för att spara ihop till min pension. Så att sparandet i pensionssystemet, det tycker jag man pekar alldeles för lite på. Och det är klart att om det är så att jag vill spara mer, då måste man ju höja avgiften, för det är ju den vägen som vi ändå kan gå. Blir jag äldre, kommer att leva längre, så kommer det ju att göra så att vårt pensionssystem kan ju inte gå i konkurs. Utan konkursen blir ju först en dag om man inte ser till att pensionärerna, att vi inte bär det här systemet, utan börjar att protestera. Och det är klart att på något sätt så måste man inse det, att vi blir fler och fler, vi kommer att leva längre, vi vill ha en arbetsmarknad som fungerar för oss, vi vill förhoppningsvis, många av oss, jobba mycket längre, och vi vill också spara så att vi har en trygg pension fram igenom. Så att det där med att höja avgiften är ju mycket större än att bara säga att man ska föra in mer pengar i systemet. Det handlar om mitt sparande. Vill jag spara mer pengar? Ja, jag tror att de allra flesta seniorer vill det. Spara så att man har en trygghet när man blir gammal. Håller ni med? Ja. Ja. Jag tänker väl att man förenklar det här med avgiften ganska mycket. Ja. För att om vi höjer avgiften så är det ju ändå så att dagens pensionärer har ju då inte varit med i den höjda avgiften. Nej. Och då hamnar vi ändå i en situation där det här behöver överföras på något sätt och stöttas på något vis. Så jag tycker men att det är ni ju experter på. Ja, exakt. Jag tänker det. Och jag tänker att det de här borden så tror jag inte riktigt vi är överens om. Alla de som vill då att man ska höja avgiften sådär, och det är så enkelt att göra det. Vad ska de pengarna då komma från? Är det arbetsgivaren, är det staten eller vem är den enskilda som ska vara med och punga in pengarna till det? Och när vi kommer till den diskussionen så tänker jag att det blir än mer intressant. För om vi då talar om att löneutrymmet kan ätas upp på ett eller annat sätt via olika delar när arbetsmarknadsparter gör upp om tjänstepension och så vidare, så är ju detta då en definitivt, om summan av detta ska hamna hos arbetsgivaren
arbetsgivaren så är risken överhängande att löneutrymmet då äts upp. Och där har vi lite olika åsikter också vid det här bordet. Så att bara höja avgiften är lite förenklat sätt att se på saken. Men nu analyserar vi detta. Vi tittar på saken och har en utredning igång. Vi ska få en rapport om detta senare i veckan. Och jag är den första att ställa mig längst fram för att ta liksom ledartröjan för detta, men också ta ansvar både för statens finanser men också den enskilda. Ja. Nu ska jag göra något jag normalt alltid vågar göra. Jag ska be Eva vänta och så ska vi släppa in Anders. Det ska gå. Jag tänkte kanske citera ryska ordspråket här. Nej, det blev det. Det finns ett ryska ordspråket. Gratis ost finns bara i Rockfällan. Och jag tycker det är ganska talande, för om man vill ha högre pensioner, då kommer man också vara tvungen att ta löneutrymme av det. Man kan liksom inte plocka pengar någon annanstans ifrån. Och idag har vi ju stora överskott i pensionssystemet. Och det är ju ett av motiven till att vi vill införa en GAS. Och kombinerar man då höjda avgifter med GAS så kommer man ju möjliggöra att dagens pensionärer får en högre pension och att framtidens pensionärer får en högre pension. Sen kan man diskutera, och det tycker jag är rätt, om vilken mekanism man ska ha för de här avgifterna och hur man ska fördela det. Men det kommer ju inte undan. Det är samma pengar vi pratar om. Det finns liksom inga andra pengar än de som vi jobbar ihop. Och tycker man att pensionen är för låg, då kommer man på något ett eller annat sätt och ta av dem där. Sen kan man göra lite mer liksom smartare konstruktion och så, men det är samma pengar. Jag delar det som sagts. Alltså det är klart att det här är ett jobb för en utredning att titta på och bena i. Viktigt för oss är naturligtvis att man gör det på ett sätt så att det inte, alltså i så liten utsträckning som möjligt, spiller över och äter löneutrymmet. Att det inte leder till höjda arbetsgivaravgifter, utan man gör det inom ramen för befintliga arbetsgivaravgifter. Att man inte låter en höjning av pensionerna leda till att inkomstbasbelopp drar iväg etc. Alltså, och det är ju politiken naturligtvis som äger de frågorna och måste så att säga ta det, men viktigt att man gör det på ett sätt, alltså hur det har oerhört stor betydelse för hur det i praktiken får betydelse för svenska arbetsmarknaden. Håkan? Ja, alltså, vi har varit inne på den här frågan hur man skulle kunna finansiera, och framförallt den här retroaktiva delen och hur man ska kunna höja pensionerna för de som är pensionärer, och då kan man ju säga att de har inte varit med och betalt. Alltså den beskrivningen skulle man ju kunna säga, så är det. Men å andra sidan har de också varit med och betalt in avgifterna i systemet som har genererat en god avkastning, AP-fonderna, som har varit väldigt god. Och då visar vi vårt finansieringsförslag. Då skulle man kunna använda 1% extra ifrån dessa fonder för att betala en retroaktiv höjning för dagens pensionärer. För därmed får man också en rättvisa i det hela. För skulle man bara höja avgifterna, då skulle ju finansministern bli väldigt glad. För de pengarna kommer ju ramla in och inte behöva användas för pensioner i de första 30-40 åren. Och då skulle det vara en enorm intäktskälla för statsfinanserna. Så att det här är ju också en rättvisefråga, och man kan komma runt det för att slippa den här diskussionen om generationssvek. Nu Eva, nu får du chansen. Eller har du tappat? Ja, jag tycker också att det är bra ändå att man är öppen för att man tittar på det här och gör en utredning. Men jag menar, den särskilda löneskatten, pengarna över taket. Så att jag menar, statsfinanserna får ju in pengar på ett eller annat sätt genom det här systemet. Och arbetsmarknaden har ju ändå så att säga stillat sin löneutveckling under de föregående åren. Och det har ju gett resultat genom att man nu kan säga från regeringens sida att höjer pensionen med 4%. Så jag menar, det är ju ett samspel mellan politiken och arbetsmarknadens parter. Så man ska ju inte förringa det faktumet. Så att jag tycker ändå att man måste, och det gör ni ju nu också, titta på avgiften så att säga. Men man måste också se det utifrån från den enskilde seniorens del eller pensionärens del. Att det är en typ av sparande. Och jag tycker att det är ju så inte, eller Anna, din reflektion så att säga, att man ska gå tillbaka. Och jag vet inte vad du sa, vi skulle göra någon stor revolution. Vi har inte pekat på någon stor revolution, utan vi har bara pekat på de problemen som vi ser. Och vi har också sagt att vi tror på det pensionssystemet vi har idag, så att säga, konstruktionen av de principerna. Och vi är oroliga för att man inte lever upp till de principerna. Och att det får förödande konsekvenser ekonomiskt, både för seniorer och för statsfinanserna långsiktigt om man inte gör någonting. Det är vårt
bud så att säga, ja, i den här rapporten. 30 år sedan så hette socialförsäkringsministern i den borgerliga regeringen Bo Könberg. Han fick växla över 94 till socialdemokratiska socialförsäkringsministern Anna Hedborg. Det var de två som genomförde nuvarande pensionssystem. De sa det att man kan förklara pensionssystemet för en som inte är insatt under en minut, Bo Könberg. Kan ni göra det då? Ja, men det var ju Bo Könberg som kunde göra det. Efter det att Bo Könberg sjösatte det här ändå praktfartyget, måste jag ändå säga, så har det ju hänt en hel del på vägen. Och man har ju filat och man har lagt till och lappat och lagat och så vidare. Och det är jag den första att hålla med om i rapporten, att det är ju olyckligt för transparensen, tydligheten, för att kunna fatta välgrundande beslut. Vad, hur kommer detta, alltså, och när man då ska gå i pension, hur kommer detta påverka mig och hur kommer mina ekonomiska förutsättningar se ut? Så jag är ju den första att hålla med om att vi behöver ändå liksom göra en översyn, inte minst av grundskyddet, för att titta så att det blir mer transparent, så att det blir mer tydligt och ändamålsenligt. Och att ändå följa upp och titta på, liksom, har det blivit som man hade tänkt sig? Och det är ju lite det vi ändå gör, både nu med utredning kring, kring avgiften, men också då kring gasen. Men det största problemet med pensionssystemet är att de som har jobbat ett helt liv, yrkesliv, får för låga pensioner. Om man inte löser det problemet, då är det ju skitsamma om man kan förklara det inte. Vi har jätterätt att förklara varför du inte får köpa mjölk. Det kommer inte hjälpa, utan vi måste se att vi får rimliga pensioner. Och då ska det naturligtvis också göra så att det blir lättare att förklara, och att även om man får lite erhet då, systemexperter får ett likformigt system som de kan liksom sitta och liksom gulla med och tycka är fint. Men grundproblemet är att du måste ge folk rimliga pensioner. Men det måste löna sig mer att arbeta. Ja. Sen har vi ett problem, tycker jag. Två problem med, om man jämför med när jag pension... kan ju på mig nu. Men så här, på mig. Gentemot hur pensionssystemet konstruerades tycker jag ändå är problem. Ett, folk verkar inte ens under de här då, säg 20-25 åren när det verkligen lönade sig att arbeta i pensionssystemet, verkar inte ha agerat på de signalerna. Och det är ju, där skiljer sig kartan från verkligheten. Hur ska vi förhålla oss till det? Och två, jämställdheten i vårt fall mellan kvinnor och män, så har utfallet blivit betydligt sämre än vad man kunde förvänta sig. Hur agerar vi på det? Och den sista då är väl då, de som slås ut från arbetslivet och har för få yrkesår på grund av det. De får missgynnas i det här pensionssystemet. Vad kan vi göra åt det? Så det finns ändå saker gentemot hur skissen såg ut som man kan fundera över. Men i allt väsentligt tycker jag att det är ett jäkligt bra pensionssystem. Det är bara lite för låga pensioner. Ska vi ge Håkan vinkad först? Ska vi ge ordet till oss? Ja, men jag tror att Bo Könberg kände självförtroende att kunna förklara det här på en minut. Det var ju att de hade gjort något väldigt stort, det vill säga gått ifrån ett bidragssystem delvis med folkpensionen och går över till ett försäkringssystem. Och det kommer inte riktigt fram i rapporten, tycker jag. Att, det är faktiskt en av de viktigare principerna. Att Bo Könberg säger att vi ska ha ett system som ska leverera minst lika bra pensioner som de gamla, och vi ska betala en premie för det. Det vill säga vi ska sätta en premie på 18,5% för att nå upp till 60% efter ett långt yrkesliv. Och det fattar de flesta. Och det är hela den här försäkringsidén tror jag har kommit bort, och det är synd. Hade vi agerat på Folksam på samma sätt som staten har gjort, då hade ju våra kunder på goda grunder gått till en annan konkurrent. Men i Sverige kan ju inte medborgarna gå till de länderna hur lätt som helst, till de länderna som har världens bästa pensionssystem som Holland, Danmark och Island. Utan vi får ju nöja oss med det här systemet, och därför är det så oerhört viktigt att komma tillbaka till den här försäkringsidén, och den är ju genial, och då slipper man ju det här med de här bidragskonstruktionerna, skattesänkningar och allt möjligt. Ja, alltså det har ju blivit oerhört mycket mer komplicerat, och framförallt så uppstår det ju problem när väldigt stora grupper till del har så att säga ersättning via grundskydden i pensionssystemet. Och när man ligger i så att säga pensionsinkomst strax under, strax över den nivån, ja men då störs ju incitamenten för arbete. Dessutom är det väldigt svårt för den enskilde individen, beroende på hur faktiskt då rörigt grundskydden tillsammans, sammantaget är konstruerat. Svårt för den enskilde individen att så att säga genomskåda, kommer mitt arbete få en sån eller en sån effekt?
det här är ett jätteproblem som vi behöver lösa. En viktig del av lösningen är naturligtvis att höja nivåerna så att färre omfattas av grundskydden. Men det andra är naturligtvis att se över själva grundskydden så att de blir förutsägbara. Så att det går att förstå, okej, men nu pausar jag min tjänstepension här och pausar min allmänna pension. Jag kommer jobba och det kommer få den här effekten för min ekonomi. Det är ju snudd på omöjligt idag. Eva, i här lite tidigare så gjorde SPF Seniorerna tillsammans med SKPF en undersökning bland medlemmarna. 7 av 10 medlemmar säger att de kan inte leva på sin pension ur inkomstpensionssystemet. Vad säger medlemmarna till dig? Ja, alltså det är ju en förfärlig situation. Därför att det är ju också så att när man nu är i en situation där man också ser hur kommuner och regioner och andra höjer avgifter, priserna ökar. Man kan inte handla en kasse ute på livsmedelsaffären utan att man får lägga upp så mycket pengar på disken så att man inte har någonting kvar till nästa kasse man ska köpa. Högkostnadsskyddet i läkemedel och högkostnadsskydd på andra ställen ökar hela tiden. Och seniorer har ju en ökad kostnad för läkemedel till exempel, andra vårdinsatser och så. Så det är ett jätteproblem för stora grupper idag att klara sig på sin pension. Sen när man gör de här undersökningarna så är det ju också så att det finns ett inslag som jag känner som jag inte har känt tidigare i det här arbetet tillsammans med seniorer och deras pensioner och deras försörjningsgrad. Att man har kommit in i en situation där man skäms över att man har en låg pension. Man talar inte om det längre och det är ju jätteallvarligt. Tänk om det skulle vara så på arbetsmarknaden att man säger att man inte pratar om sin dåliga lön. Vad skulle hända utan att man hade? Då följer så att säga det systemet ihop på det här och det oroar mig väldigt att det är på det sättet idag. Så att det är väldigt viktigt vad politiken tar för beslut fram igenom. Och jag tror att den här situationen, debatten som kommer nu om avgiften kommer naturligtvis vara viktig. Men det kommer också bli en stor diskussion om, kanske inte bland mina medlemmar men ändå medlemmarnas företrädare, om gasen. Hur mycket ska man ta de pengarna som finns i systemet och använda sig av? Det är ju en väldigt delikat fråga. Det är lätt att säga att vi har gasen så vi ska använda gasa på som några uttrycker sig. Jag menar, då är vi ju i en ny situation igen så att säga, att vi är inne och inte har något ansvar för den statsfinansiella situationen. Så att jag tycker att det är en väldigt vi tycker att den här rapporten är viktig just nu i tiden eftersom vi är inne i en sån brytningspunkt på något sätt. Och det handlar inte om någon revolution utan det handlar så att säga att förbättra situationen och få stabilitet i ett av de allra viktigaste socialförsäkringssystemen vi har som påverkar också arbetsmarknaden naturligtvis. Och långsiktigt kommer det att påverka arbetsmarknaden väldigt mycket. Därför att det är klart att de seniorer idag, vi tittar ju på 72-åringar, jag tror att det är 25% av 72-åringarna som, jag ska inte säga någon siffra för det kan bli fel, som arbetar. Men arbetsmarknaden är ju inte anpassad för detta. Man kanske behöver fundera över vad är det för arbetsvillkor man ska ha på arbetsmarknaden? Hur ska arbetstiden se ut? Hur ser arbetsmiljöinsatserna som inte har gjorts under den här tiden? Vi har diskuterat hela tiden att arbetsmarknaden förändras. Så att det är stora frågor som nu kommer att påverka vårt pensionssystem framöver. Alltså era medlemmars erfarenheter från att de har en väldigt pressad ekonomisk situation visar sig väldigt tydligt i våra siffror. Ja. När vi går in och tittar på vad är den allmänna pensionen bland kvinnor så ligger den på 14 163 kronor för de som är födda 1956. Ja. Då ska man veta att fattigdomsgränsen, det vill säga gränsen för relativ fattigdom, går vid 14 600 kronor. Mm. Så det är det som gör att de kommer över gränsen är ju tjänstepensionen. Mm. Alltså det är nästan lite ironiskt att folkomröstning 1957 stod ju mellan frivillig tjänstepension eller obligatorisk tjänstepension. Och det, alltså linje 2 och linje 3 har ju faktiskt realiserats idag. Så den allmänna pensionen har ju blivit ett grundskydd och det som gör att man kommer över fattigdomsgränsen och får en pension i förhållande till sin egen arbetsprestation, det är ju faktiskt tjänstepensioner idag. Mm. Ja. Vi ska låta. Jag vinkade du eller? Nej, jag är med. Jag tycker att jag menar inte att den här rapporten förespråkar
pågår någon slags revolution, men när vi diskuterar pensionssystemet idag så är det ofta att man, det är bara att höja, använd basen, det är bara att höja avgiften och så vidare. Men allting får ju enormt stora påverkan på andra delar, på de offentliga finanserna, på reformutrymmet, på arbetsmarknaden, arbetsmarknadsparter och olika förhandlingar. Men jag är den första att hålla med om, dels att man ska vara försiktig, man ska analysera de här sakerna noga och länge, just för att det ska bli rätt och riktigt, så att man inte för den saken skulle, om man nu väljer att använda gasen, hamna i ett läge att man tömmer överskottet eller för den delen riskerar att få en broms som slår i istället. Utan här handlar det ju verkligen om i sådana fall att balansera med stor försiktighet. Men det gäller också att när man bara lättvindigt säger att det är bara att höja avgiften, så måste man vara medveten om vilka andra komplikationer då eller påverkan det kommer ha på arbetsmarknaden i övrigt. Men det lönar sig för dåligt att arbeta och det lönar sig för dåligt att ha arbetat. Respektavståndet måste återupprättas, för det är själva essensen och liksom själva grunden och legitimiteten för systemet som sådant. För annars så, varför ska vi då fortsätta att arbeta? Varför ska man då betala skatt? Och om vi då har en stor bidragsbrottslighet i vårt samhälle där välfärdens pengar läcker ut, varför ska jag då överhuvudtaget vara med att liksom betala in till det här systemet, alldeles oavsett om det är skatten eller pensionen eller vad det nu än är? Så jag menar, legitimiteten för vårt välfärdssamhälle, det stavas ju arbetslinjen. Att man arbetar och gör rätt för sig om man har möjlighet till det. Har man inte det, då har vi ett system som tar hand om dig, och det skapar vi tillsammans. Så jag menar att det måste löna sig mer att arbeta. Det är ju synnerligen viktigt. Jag är inte emot det, jag tycker det är helt riktigt. Men om man inte gör det med gas och höjd avgift, då är det enda sättet man har kvar att öka respektavståndet, det är ju att sänka garantipensionen. Och då får man ju rycka brödet ur dagens pensionärer hand. För det är det man använder pengarna till. Man använder 100% av sin inkomst som man har garantipension för att klara hyra, el och mat. Gas, man kan naturligtvis liksom illustrera det så här lite lättvindigt. Men om vi tänker oss att vi inte inför en gas, då betyder ju det att det överskott till pensionssystemet som dagens pensionärer har betalat in kommer de inte få ta del av. För vi har ju bara en broms i systemet, och då ackumuleras bara överskottet. Och det känns ju inte heller speciellt bra om man ska prata generationsrättvisa. Så jag tror att även om vi ska, kommer säkert ha många och långa diskussioner om det, men vill man nå de mål som Anna pratar om, då kommer man inte runt gas och höjd avgift. Sen kan man säkert göra andra saker också för att förstärka arbetslinjen i systemet. Men det är ett problem att även när signalerna var 100% så tog folk inte, som reagerade inte på det. Så vi måste ju fundera, behövs det då mer information, behövs det andra saker att göra för att tydliggöra det sambandet. För vi trodde ju att man skulle svara på det, men man gjorde inte det. Ja. Du skakar på huvudet och nickar lite blandat oss igen. Ja, det mesta som sägs här. Och jag delar Annas ingång att man måste liksom hålla i pengarna och tänka noga, förstås. Det är väldigt stora system med väldigt stor inverkan på svensk ekonomi och på arbetsmarknaden och så vidare. Ingen snack om den saken. Någonstans hör jag att vi alla är ganska överens om att ändå finns ett grundproblem. Vi pratar respektavstånd, alltså skillnaden mellan grundskyddens nivåer och den inkomstrelaterade pensionen. Och det är ju väldigt positivt att vi någonstans hittar varandra i den delen. Och sen vilka åtgärder och hur man kan gå fram för att hantera det, ja, men det kan vi diskutera. Jag tycker att det är väldigt viktigt att bara skicka signalen till politiken att det finns ju en både bland arbetstagare och säkerligen bland pensionärer en stark önskan om att det ska finnas en trygghet för den som är äldre, att det ska finnas bra pensioner att se fram emot som arbetstagare när man väl är där. Otroligt viktigt att politiken tar ansvar i det här. För gör inte politiken, då är det ju väldigt frestande för oss parter att ta ett ännu större ansvar för pensionernas nivå. Det är ju bra att vi parter tar ansvar, men det är ännu bättre om så att säga, grunden i pensionspyramiden faktiskt levererar det den ska. Håkan, så ska jag ge ordet till Eva. Ja, men jag tycker att de flesta som driver frågan om höjd avgift och höjd pensionsrätt
resonerar inte lättsinnigt. Menar ni SPF, PRO, Svensk fackföreningsrörelse, alla visar på möjligheten till finansiering. Och det är alltså grundkostnaden 25 miljarder ungefär. Vi kan visa på att gör man det på ett klokt sätt så kan det faktiskt bli positivt för statskassa. Och då kan du jämföra till exempel med Försvarsmakten. De senaste 4 åren har ju försvarsbudgeten ökat med 60 miljarder. Man vill öka ytterligare med 60 miljarder de kommande 5 åren. Så att där kan jag tycka att det är intressant med diskussionen. Det är aldrig någon som ifrågasätter hur man ska finansiera försvarsanslagen som är mångdubbelt högre. Jag är ju vän av försvarspolitik, men man måste ställa sig saker i sin relation lite. Ja. Hur stora belopp det handlar om. Precis. Nu tror jag vi ska räkna in Eva. Sen ska statsrådet få ordet. Nej. Ja, eller ska vi släppa in? Jag kommer att säga så här, men försvarsbudgeten är alltså då inte ett fristående system. Så vill vi ha ett fristående system och vill att vårt pensionssystem ska bli än mer fristående, ja men då behövs ju kanske då pengarna komma någon annanstans ifrån än just statskassan. Och det är väl det som är problemet med de 22 miljarderna eller 25 miljarderna då som uppräkningen är. Så jag tänker att det är ganska stora skillnader mellan detta också på bevekelsegrunden till varför man behöver göra olika saker. Eva? Ja, å andra sidan om man ska ha kvar den allmänna pensionsskatten eller den särskilda löneskatten och man ska ta ut avgiften över taket så har man ju ständigt resurser till att föra in i pensionssystemet, vilket man inte gör idag. Det finns ju ingen finansminister som skulle tycka det var bra, för det är ju pengar så att säga som går in i finanserna som man inte behöver redovisa så mycket om. Men det är klart att det finns resurser som tas i systemet, inom systemet, så att på det sättet tror jag man skulle kunna hitta en bra lösning om man bara har viljan till att göra det. Och sen tycker jag nog att arbetsmarknadsparter har ett stort ansvar. Alltså det är ju inte så att jag tycker att ni ska börja ha era egna pensionssystem. Men ni är ju så att säga bärare av hela arbetsgivaravgiftssystemet på något sätt. Och ni måste ju också, och det gör ni ju också i olika, på olika sätt, att ni håller tillbaka lönerörelser och annars. Och det påverkar ju också hela tiden systemet. Och att jag tycker ibland att arbetsmarknadsparter skulle kanske ta ett större ansvar för pensionssystemet och ha en bredare debatt om pensionssystemet. För det man kan uppleva ibland när man tar upp de här frågorna blir att näringslivet så att säga bara ställer fötterna i backen och säger kom inte med några höjda avgifter så att säga, utan att fundera över vad det skulle få för konsekvenser i hela systemet. Så det finns mycket tror jag som vi behöver diskutera och analysera för att förstå så att säga hur det här systemet är en del av en helhet. Moderaterna, Socialdemokraterna och övriga riksdagsledare eller partier sitter i regeringens arbetsgrupp. Vad är vägen framåt nu? Vad tänker gruppen jobba med framåt för att hitta en lösning på det här? Ja, men för det första tror jag det är väldigt viktigt att ta fasta på egentligen det medskicket som vi har fått här idag. Att det gäller verkligen att kroka arm, att hålla överens, hålla konsensus, tänka långsiktigt, att inte återgå till den situationen som var för något år sedan där man använde pensionerna och pensionärerna som slagträ i valdebatten, utan att tänka längre och tänka mer långsiktigt och vara konstruktiv i det arbetet. Nu är alla partier med i pensionsgruppen och jag utgår från att man då också man har förbundit sig till de grundläggande principerna och håller med om att det är ett bra system i grunden, så vill man göra lite olika justeringar, men ändå grunden är bra, principerna är bra och då behöver man också hålla sig till det. Men än så länge så har vi väldigt bra samarbete i gruppen, har ju då lyckats ro i hamn pausandet av tjänstepensionen. Vi tittar nu då både på avgift och gas och det är arbetet pågår. Den återkopplingen kommer vi få nu kontinuerligt på de kommande mötena framöver. Och jag tycker att ingången i det hela är ju verkligen liksom att öka transparensen, tydligheten, se på möjligheterna men också stor respekt för vilka konsekvenser och vad det påverkar. Men min högsta ambition är ju definitivt att vi ska fortsätta hålla sams och bibehålla det här konstruktiva sättet att arbeta framledes.
Instämmer. Det var väl ett väldigt bra avslut. Vi har hållit på i snart en timme och jag och SPF seniorerna tycker det är oerhört roligt att diskutera pensioner. Det är inte alla som gör det. Men jag tittar ut över de som sitter här och det är mycket pensionsexperter med i salen också. Så jag tror att alla inser att det här är ju jätteroligt egentligen. Och allt roligt måste ha ett slut. Ja. Jag tackar statsrådet Anna Tenje, Anders Ygeman från riksdagen, Ossian Wenström från Saco och Håkan Svärdman ifrån Folksam. Tackar. Och Eva Eriksson, vår förbundsordförande. Tack allesammans för att ni kom. Thank you.